the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. And I can't wait to get on the road again. On the road again. Best of friends, insisting that the world keep turning our way, our way.
Vi befinner oss nu på Söderfjärden och tittar lite på då de tar upp sockerbetor. Och här hittar vi Janne Hagman. Kan du berätta lite, kommer det bra eller dåligt i år med sockerbetor? Det är väl så det är ganska normalt ska jag säga. Nå, vad är normalt? 25, 30, 40 ton? Ja, det varierar ju lite, det men inte det. 25, 30 kanske. Nå, hur är det med sockerhalten då? Det tror jag är ganska bra. Det har varit torrsommar så och att det har gjort mätningar så har nog varit ganska bra. Jag tittar på de här sockerbetorna som du nu tar upp i maskin. De ser så små ut mot vad de brukar göra. Ja, det är nog kanske lite mindre, men det blev ju bra kroning i våras. Det är stort antal betor så kanske kompenserar lite. Då. No, när får du kött i vasklota? Imorgon. Vi tar upp en dag och kör in andra dagen. Vi har ju maskinen i lag med Karl Johan Marin. Så tar vi på det viset och så han har kört idag och fyra lassar så kör jag imorgon. Fyra lassar så tar han upp då imorgon. Är det liksom fyra lass per dag? Har ni en samma kod? Ja. Eller får du leverera mer per dag? Nej, är kvoten så vi får inte. No, hur stort område är det här då? Nu är det några hektar det som du håller på med. Ja, nu har jag sått på 10 så. Om jag rytar här som jag håller på med så är 5. 5, ja. Så du har något på något annat ställe då ännu? Ja, det är 3 hektar och så har jag haft på högre upp till det så 2 hektar så här har jag färdigt. No, så det kommer lika mycket från all rytor per hektar? Ja, då ska jag säga. Det är nog ganska lik. No, sen när du levererar sockerbetorna, får du något därifrån tillbaka då? Ja. Annat än pengar? Ja, no. Du har väl inte några djur så du behöver inte med lass? Nej, jag behöver inte med lass men man får ju förra åren har vi ju sålt till Norge där de har konan och så hade ju tej men så det var det ju som sköjt dem ifrån till det tid vi köret och Yrjans så det har bara tejer rätt dit. Jaha, så pengar kommer att er varorna från någon annanstans? Ja. No, det här, tar du alls någon socker själv eller går du till Åsvik så köper det? Nej, nu tar vi nu. Är ju som behändigt att det har ätit 25 kilo säckan så bara titta med koppen i yres. Ja, just. No, ja, men vi ska inte stöda någon längre utan du ska få fortsätta om du ska ha den här rytan upp dig igen idag. Inte hinder jag inte. Inte? Nej. Ja. No, men du får fortsätta. Ja. Tack så du ha. Tack. Gone again on the south wind. If you'll bring her back and I done told.